står vi då med kund, Kevin, Aquafix. Jajamän. Vi har varit ute och kollat på ett jobb som har varit lite frågor från kund till kund som undrar vad som har vissa problem som de har tagit upp. Och Kevin ringde mig och jag har kommit ut. Vi har kollat vad vi ska göra åt och vi har kommit på en lösning. Precis. Och jag tänker bara lite snabbt. Vad uppskattar du med MP? Varför väljer du oss? MP, ja men just också som du säger med snabb service, har man några frågor, kommer ut på plats, hjälper till, snabba leveranser, helhetslösning egentligen. Det är därför jag väljer er. Roligt. Då så, då har vi varit ute med kund här som har haft problem med en fasad, stenyta. A och O är att skölja av riktigt noga så att kemet har legat kvar på stenen och sen har det torkat in och runnit när det har regnat. Så att jätteviktigt att man sköljer av stenytorna. Förvattna är A och O också. Vi har löst problemet utan någon slags kem. Och vi har även produkter för det om man sitter riktigt i skiten. Men som sagt, mycket vatten kommer lösa detta problem. Och kunden är nöjd och kund till kund är nöjd.